Osborne Clip med grepp och invändiga 6. Mintsona längre ner kommer nummer 2, Anna Baffel. Osborne Clip. Hans Krebas med ett par längre till övriga. Det är nummer 2, Anna Baffel, som tar upp jakten. 7 Osborne Clip. 2 Anna Baffel närmar sig något här mitt på upploppet. Det är 7 Osborne Clip fortfarande med någon längd till nummer 2 Anna Baffel. Det blir Hans Krebas. 7 Osborne Clip. Där är iväg galopp innan bilen släppte för 8 Pim Pim Jolie. Galopp även för 3, 1, 4, 3. Till ledningen 6, Mintsona. Galopp även 5, Wishbone. Med Kim Eriksson där framme med 6, Mintsona. I ryggen har han 4, Vectra Graphic. Diskvalificerad nummer 5, Wishbone, Robin Svedberg. Tredje invändigt 10, Paradox. Utvändigt av ledaren 7, Osborne Clip. I andra utvändigt 11, Daisy Westwood. 500 meter, 15,2. Kim Eriksson där framme med den knappa spelfavoriten, 6, Mintsona. I ryggen sitter 4, Vectra Graphic. 3 invändigt för 10, Paradox. 4 invändigt 2, Anna Baffel. Utvändigt om ledaren Hans Krebas, 7, Osborne Clip. Följer där bakom gör 11, Daisy Westwood. Diskvalificerad nummer 5, Wishbone, Robin Svedberg. Tredje utvändigt 9, Bring It On Lady. Vi kommer upp mot varning 1000 meter. Kim Eriksson har bestämt farten till 15,6. Ut på slutrundan då med Mintsona där framme. Utvändigt 7, Osborne Clip. Andra utvändigt 11, Daisy Westwood. Tredje utvändigt 9, Bring It On Lady. Där bakom 5, Wishbone, som är diskvalificerad. Tryck på ledan 4, Vectra Graphic. Tredje invändigt 10, Paradox. Ut i fjärde utvändigt 2, Anna Baffel. Följer med där också gör en återkommande 8, Pim Pim Jolie. Ut på slutrundan då, Mintsona där framme. Utvändigt om sig 7, Osborne Clip. Kämpar i rygg på ledan, gör 4, Vectra Graphic. Andra utvändigt för 11, Daisy Westwood. 1500 meter, 15,9. Tredje utvändigt 9, Bring It On Lady. Där bakom 2, Anna Baffel. Med där också 10, Paradox. In i den svängen 6, Mintsona. Med 7, Osborne Clip på utsidan som tredje häst. 11, Daisy Westwood som fjärde. 9, Bring It On Lady. Längre ner även attack från 2, Anna Baffel. Osborne Clip med grepp och invändiga 6, Mintsona. Längre ner kommer nummer 2, Anna Baffel. Osborne Clip. Hans Krebas med ett par längre till övriga. Det är nummer 2, Anna Baffel, som tar upp jakten. 7, Osborne Clip. 2, Anna Baffel närmar sig något här mitt på upploppet. Det är 7, Osborne Clip fortfarande med någon längd till nummer 2, Anna Baffel. Det blir Hans Krebas. 7, Osborne Clip.